Här kommer snipen se fin ut på det här härliga underlaket. Det är ett sant nöje att få springa här uppe i batteriparken. Slangen har precis vikt ner sig efter 30 minuters löpning. Vi kan se vad snipen säger, om han är mogen för några varv till här. Ska vi ta några till eller? Ja? Ja, jag springer lite till. Jag skulle bara filma er, men då vek han av det här slaget. Jag vet inte fan vad som hände. Orolig att han ska missa massagen skulle jag tro. Ja, vi kör lite till tycker jag. Här gör vi.